Vid mål. Vi har med oss Susanne Nyström, segrare i Tjejvasan och världens bästa långloppsåkare, kanske man kan säga. Berätta, när var det här avgjort? Det här var väl avgjort egentligen inte förrän vi fick över mållinjen, måste man ju säga, när det är så jämnt. Men hur var loppet? Alltså, Sofia, du gick ut väldigt, väldigt hårt i början. Sofia Bläcker attackerade ganska direkt och fick en stor lucka. Jag förstod att eftersom att jag inte hade något fäste var jag tvungen att vara väldigt aktiv i början och inte riskera att tappa för mycket upp till Oxberg. Sen vet jag att Sofia alltid brukar dra på vara först i kontrollen där, så att det kändes väl helt okej att det var hon som stack. Då vet jag att det är en bra rygg att ha. Nu har du vunnit Tjejvasan för tredje klubben, det är fortfarande samma Susanne Nyström. Men hur blir målen nu framöver? Det stora målet tror jag är Vasaloppet. Det är det jag har fokus på hela säsongen egentligen. Och det är om en vecka det smäller. Stort grattis till seger i Tjejvasan. Tack så mycket.